Lisa har vunnit många priser och skapat hyllad musik som spelas flitigt i de svenska hushållen. Lisa och hennes ex-make Markus Frykén skilde sig förra året, efter en lång relation. Tillsammans har de dottern Irma. Men under mitten av sommaren berättade Lisa att hon funnit kärleken på nytt, i högstadiekompisen Gustav. Hon och hennes nya älskling startade relationen som vänner, men snart utvecklades det mer än så. Vi började chatta med varandra och träffades först som vänner. Men vi går inte i planerna just nu på att flytta ihop eller något liknande utan jag behöver landa först efter min separation, berättar Elisa för Hänt. Även om Elisa inte vill avslöja allt för mycket har hon berättat att hon är glad och att det känns spännande. Under veckan har glädjen återigen varit stor för stjärnan. På fredagen släppte Elisa Lindström en ny singel som är framtagen med John Lundvik, Anders Wrethov och Amir Ali. I en video på sin Instagram berättade hon hur exalterad hon var över att få släppa den. Jag är så glad över att få dela med mig av lite musik igen. Det var länge sedan nu och jag känner mig så stolt över det här samarbetet, sa hon då och fortsatte. Och att jag återigen har fått jobba med Amir Ali som har producerat den här låten då, Hem igen. Vi har jobbat tillsammans många gånger förut och att få komma ner till Amir efter en tid från musiken lite, som det ändå blivit. Till hans trygga famn var magiskt och en stund som jag kommer att bära med mig i mitt hjärta, ja, länge tror jag. Och låten har landat väl hos dem som lyssnat. På Elisa Lindströms Instagram rullar nu hennes fans hyllningar in i kommentarsfälten som lyssnat på låten. Underbar sång. Så härligt att få höra din röst igen. Njuter. Så vackert sjungit. Kraftfullt. Tack fina Elisa. Bless. Så bra. Det är fantastiskt att hitta hem och sitt. Happy place, grattis. Wow, mycket fin låt. Borde bli en Disney-sångklassiker.